Välkommen till Vetek, Nordens största webbshop för vågar. Under 20 års tid har vi levererat vågar av högsta kvalitet, till bästa pris och med professionell support. Vi har stor lagerhållning och kan i stort sett leverera direkt samma dag om behov av det finns. Balkvågar och pallvågar, bilvågar, dosservågar, personvågar, portabla vågar och mycket mer. Vi har högsta kreditvärdighet genom AAA och är medlem i Trygg e-handel. Handla direkt på nätet. www.vetek.se. Välkommen till Vetek, din bästa vågleverantör.